Skådespelaren Hans Mosesson är död. Nathalie Demirian, nyhetsreporter här på Aftonbladet. Många känner ju såklart honom som Stig. Ja, men verkligen. Han gjorde ju den ikoniska rollen i de här reklamfilmerna i 13 år. Så Ända fram till 2015. Så Det är ju verkligen det han är allra, allra mest känd för. Men han har gjort mycket annat också. Det kan man lätt glömma. i det här sammanhanget. Ja, Vad har han gjort mer? Ja, men han har bland annat gjort en massa olika roller under väldigt många år. Andra advenyn var med på SVT. Han var också med i Sjölyckan på TV4 för inte så många år sedan. Så Han har gjort en del, men också han var med och grundade det här ikoniska eh, national Teatern. Det här med liksom, teatergruppen och proggbandet. Mm. Så både som skådis och som sångare i det. Så han, han har en väldigt lång karriär bakom sig. Och han blev ju då 79 år gammal. Vet vi varför han gick bort? Ja, enligt familjen, då, som har gått ut med ett uttalande till DN där hans son också jobbar, så säger man att det var efter en kort tids sjukdom. Vilken sjukdom framkommer inte i deras uttalande? Vi säger tack till dig, Nathalie Demirian. och tack. Vi på Aftonbladet kommer såklart fortsätta att ge dig senaste nytt.